Vet du vad landstingshälsan är? Landstingshälsan? Nej, det vet jag inte. Har något med hälsa och friskvård att göra? Vill du titta? Vill du titta på det här? Oh, vad det luktar nu igen. Ja, jag förstår inte. Det har luktats varenda dag sista veckan. Ja. Och patienten har ju klagat också. Vi måste... Tack ska du ha. Det där att de ska lägga ner våran avdelning, det tycker jag känns för jäkligt att det ska behöva gå så här långt. Mm. Jag undrar hur det kommer att bli nu. Landstingshälsan i Östergötland är en opartisk och rådgivande enhet. Vi arbetar för landstingspersonal med frågor som har med de anställdas hälsa och arbetsmiljö att göra. Som grund för vårt arbete har vi arbetsmiljölagen och arbetsmiljöavtalet. I det här programmet ska vi berätta om hur vi arbetar och vi börjar med att besöka tre olika arbetsplatser, var och en med sina speciella arbetsmiljöproblem. När jag började här på mottagningen för några år sedan så märkte jag ganska snabbt att luftkonditioneringen inte var som den skulle i lokalerna. Man blev väldigt trött i huvudet, det kändes kompakt och svårt framåt eftermiddagen. Bland annat så sved det i ögonen och kändes väldigt svårt med klåda i ögonen. Och en av mina arbetskamrater fick också besvär från luftvägarna. Vi mådde inte alls bra. Även patienterna klagade vid flertalet tillfällen och vi hade, minns jag, ett barn som hade besvär med sina luftvägar som också fick ett utlöst astmanfall här på mottagningen. Så att vi pratade med vårt skyddsombud som vi sedan tog kontakt med landstingshälsan. Från landstingshälsans sida försökte vi sätta oss in i hur personalen upplevde sin situation. I det här fallet började det med att en av våra skyddsingenjörer mätte ventilation och mögel. Och han kontrollerade också om det fanns olämpligt så kallat kasinhaltigt flytspackel under golvmattan. Ja, vad visar värdena? Är det bra eller dåligt? Ja, den här ventilationsmätningen visar väl inte så värst bra. Kan vi ta nästa rum också? Ja, det kan vi. På den här arbetsplatsen behövde vi också koppla in en av våra läkare och en av våra sjuksköterskor för att ta reda på hur arbetsmiljöproblemen hade påverkat personalens hälsa. Hela arbetslaget gick sedan igenom vad man kommit fram till och man fann att de allergiska problem som en del av personalen hade fått berodde på att en del av dem faktiskt var överkänsliga. Men det visade sig att det också fanns psykosociala orsaker bakom arbetsmiljöproblemen. Den här gången gick det så att personalen fick flytta ut ur lokalerna och bostadsbolaget fick byta ut golvbeläggningen. De anställda var sedan beredda att börja arbeta i lokalerna igen under förutsättning att landstingshälsan fortsatte att granska arbetsmiljön här. För en del av personalen ordnade arbetsgivaren nya jobb i andra lokaler. Och i de här ursprungliga lokalerna tog man bort en del verksamheter. Och idag är det färre personer som arbetar här. Men med samma ventilation och problemet med den dåliga luften, ja, den är som bortblåst. Ja, det här är ett bra exempel på hur vi inom landstingshälsan kallas in för att lösa ett ventilationstekniskt problem, men som visar sig vara betydligt mer komplext. Det är också ett bra exempel på hur landstingshälsans olika experter kan samarbeta i lag för att komma till rätta med problem. Ja, det kan man ju. Ja. Kanske måste gå in och titta lite mer personligt på dem. Datoriseringen av arbetsplatserna inom landstinget är ett annat exempel på hur en hel arbetsplats kan påverkas och där vi på landstingshälsan ibland behöver hjälpa till för att lösa de problem som uppstår. Så var det på den här tandvårdsmottagningen, en ganska liten klinik. När den nya tekniken infördes var det många som kände en stark oro för hur de skulle påverkas av det. När vi fick veta att vi skulle få en dator hit, då började vi undra över en del frågor. Vi hade hört en hel del om det här med strålningsrisken. Om man var gravid, om
det blev missbildade foster och hur det var med hudirritationer. Och om man fick problem med ögonen och vilket ljus vi skulle ha. Även den här gången tog vi på Landstingshälsan ett samlat grepp för att få en överblick över problemet. Jaha, ni hade ju undrat om det här med fältbilder från den här datorn och strålningsrisker som man normalt säger. Och det är ju så att såna här terminaler så har vi mätt och testat. Så att det jag föreslår det är att vi träffas hela kliniken vid ett klinikmöte till exempel och går igenom de här riskerna som man idag känner till vad gäller graviditet, hudproblem och så vidare. En av våra skyddsingenjörer mätte bland annat hur ljuset var i de lokaler där dataterminalerna fanns. Och han tog reda på hur man hade placerat terminalerna. Om vi börjar då här vid terminalen så ska man ha omkring 500 lux. Och det ser du, det har du ungefär. Ja. Så det verkar vara rätt vettigt. Det fortsatte sedan med att en av våra sjuksköterskor gjorde en synkontroll av de anställda som arbetade minst en timme om dagen vid dataskärmen. En ergonom granskade möbleringen av arbetsmiljö kring terminalen och gav råd om sittställningar med mera. Och sen fortsätta något framåt. Så, ja. Känns det obekvämt eller kan du acceptera en sån? Ja, det kan jag acceptera, men jag vill komma lite högre upp. Vår läkare undersökte två anställda som trodde att de hade fått allergi av arbetet vid datorn. Läkaren fann att det på den här kliniken också fanns ett annat problem. Det var två anställda som arbetade på sterilen som mycket riktigt hade fått handexem av arbetet där. Det visade sig snart också att det fanns psykosociala faktorer som påverkade arbetsmiljön även i det här fallet. Och en av orsakerna till det var hur arbetet var upplagt. En av våra personalkonsulenter gick därför tillsammans med personalen igenom hur man hade organiserat arbetet på kliniken. Och det jag tänkte, och de iakttagelser jag har gjort, är att arbetet består i stort sett av tre stationer. Det finns en sterildel, det finns en förberedande behandling där arbetet i huvudsak utförs på morgnarna, på morgonen innan tandläkaren kommer då. Och en receptionsdel där datan är placerad. Och jag tror att en tänkbar föreläsning eller en förslag till lösning här då, som jag tycker ni ska fundera på, det är att man inför någon form av arbetsrotation för att slippa då att man ensidigt listas på ett och jobbar med ett moment. Att man alltså cirkulerar mellan de olika tre momenten och på det sättet får en variation i arbetet. Problemen på den här tandvårdsmottagningen är också det ett exempel på hur sammansatt och komplicerad en arbetsmiljö kan vara. Problem med den fysiska arbetsmiljön är i regel ganska lätta att upptäcka. Men ju mer psykosociala faktorer arbetsmiljöproblemen innehåller, desto mer svårupptäckta och svåra att komma åt blir de. Så var det till exempel på behandlingshemmet Prästkragen, där det blev nästan omöjligt för personalen att samarbeta. Därför att man hade helt olika syn på hur vården skulle bedrivas. Ja, vi har ju hela tiden trott att vi skulle klara det här själva. Vi är vuxna människor och vi jobbar med barn professionellt, så det är klart att vi ska klara sånt här. Jag vet inte hur många gånger vi satt oss ner för att försöka prata ut med varandra. Och fast vi försökte hålla barnen utanför, så det gick inte. Och till slut så var vi två grupper och det var fullständigt hopplöst. Vi klarade inte ut det här. Jag tog med mig det här hem. Jag mådde jätteilla, sov inte, ältade med familjen på kvällarna. Och jag visste liksom inte riktigt vart jag skulle ta vägen. Det var flera saker som gjorde att vi på Landstingshälsan uppmärksammade problemen på den här arbetsplatsen. Arbetsledningen och facket tog var för sig kontakt med oss. Och dessutom fick vi signaler genom vår egen läkarmottagning dit en del av de anställda hade vänt sig. Också den här gången blev det en av våra personalkonsulenter som tog kontakt med behandlingshemmet. Och tillsammans med personalen kom man överens om att upprätta ett muntligt kontrakt som innebar att alla skulle ställa upp på att det gjordes en utredning om problemen. Nästa steg var att intervjua alla anställda för att få ett grepp om problemen. Svaren analyserades och efter någon månad var utredningen klar och kunde presenteras för de anställda. Det som har varit den främsta orsaken som jag har märkt är att ni har haft olika vårdideologier.
Och det har då gjort att ni har fått problem, stora som små. Och jag tror också att det beror på att ni har så olika yrkesbakgrund allihop här. Det tänkte man nog inte på från början när man startade presskragen att det skulle kunna innebära... Resultatet innebar att man tillsammans beslutade att göra om hela enheten från grunden. Och med hjälp av de erfarenheter man hade fått bygga upp en helt ny enhet istället. Jag tror att det är viktigt att en neutral part som Landstingshälsan kan kopplas in vid sådana här problem. Och kan ta reda på vad som är orsak till problemet, hur människor mår och vad man har för förslag på lösning. Sen tror jag också att det är väldigt skönt för personalen att få sätta sig ner och prata ut om det som är jobbigt med någon som är utomstående. Det vi hittills har sett är tre exempel på hur Landstingshälsan arbetar ute på olika arbetsplatser med arbetsmiljöproblem. Men vi arbetar framförallt med förebyggande arbete. Dessutom hjälper vi till med rehabilitering och vi ger utbildning inom arbetsmiljöområdet. Det förebyggande arbetet tillhör våra viktigaste arbetsuppgifter. Att förebygga skador och risker i arbetsmiljön kan vi göra till exempel genom att delta redan när man planerar ny verksamhet eller förändringar. Det gäller såväl den fysiska arbetsmiljön som sättet att organisera arbetet. Och det är också bra när man ska införa ny teknik eller köpa ny utrustning. Då kan vi lägga arbetsmiljöaspekter redan innan man börjar bygga eller kommer igång med något nytt. Bland de förebyggande insatser vi gör för enskilda människor finns riktade hälsoundersökningar för att vi på ett tidigt stadium ska upptäcka förmodade arbetsmiljörisker. Sådana här undersökningar riktas även mot arbetsområden där man vet att riskerna är stora. Dessutom gör vi insatser inom rehabilitering av människor som har blivit drabbade av sjukdom och skador så att de kan börja arbeta igen. Och vi hjälper till att anpassa arbetsmiljöer efter den enskildes speciella behov och försöker bedöma vilka förutsättningar en person har för att kunna klara ett arbete. Utbildning är också en viktig del inom vårt förebyggande arbete. Vi bedriver till exempel en omfattande arbetsmiljöutbildning bland de anställda i landstinget. Här har vi då Stina, hon är 1,55. Och Kalle, som vi ser, 1,90. Och då gäller det ju verkligen att man tar vara på de olika förutsättningarna när man ska utforma en arbetsplats till de här. De jobbar på samma ställe nämligen. Vi utbildar också i till exempel ergonomi. Och vi har utbildning i arbetsteknik. Jaha, då vet jag vad Landstingshälsan är. Men jag har ändå en fråga. Jag var hemma och snickrade igår och slog mig på tummen. Jag undrar om Landstingshälsan kan hjälpa mig med det. Nej, den här typen av sjukvård får du vända dig till din vårdcentral för att få hjälp med. Vi på Landstingshälsan genomför bara behandlingar och utredningar av sjukdomar och skador med direkt koppling till arbetet. Där ändring av arbetet kan medföra en förbättring av hälsotillståndet. Kan vi fortsätta då? Landstingshälsan hjälper till att lösa problem som kan uppstå på din arbetsplats som skulle kunna påverka din hälsa. Vare sig det rör sig om speciella faktorer som tunga lyft, att utsättas för kemiska ämnen eller när det handlar om psykosociala problem, så är det vår uppgift att hjälpa till att föreslå förbättringar i arbetsmiljön. Alla har rätt till en god hälsa och ett bra liv i arbetet. Du får tag på oss genom sjukhusens växel i Motala, Linköping och Norrköping.